En epok tar slut, får man väl säga. Det låter dramatiskt och det är mycket både vemod och lite grann lättnad, också, tror jag. Du känner Jan Björklund. Välkommen hit. Tack så mycket. 25 år i topppolitiken mm. och 12 år som partiledare. Ja, så Det är ju dags att lämna stafettpinnen vidare. får man säga. Du, vi ska titta uh, hur det såg ut när du valdes. Jag finner Jan Björklund enhälligt vald till ny partiordförande för Folkpartiet liberalerna. Grattis! Ja, Jan Björklund, vad har du gett in på? Det känns stort och det känns hedrande och eh, utmanande. Det är en stor uppgift. Mm. Vad känner du när du ser de här bilderna? Ja, det är ju... <laughs> Man tittar, så jag såg ut då. <laughs> det är det du är titta på. Yngre. Ja, ja nej, men så var det ju. Det var ju en stor uppgift och Aha. allt det jag sa där. Så var det ju. Och ingen visste vad som skulle hända. Det så är det ju. Det kommer ju... Ja. Det har ju hänt väldigt mycket. Ja, det har gjort det. Dels tar man själv initiativ och gör saker annorlunda än det var tidigare och så, men mm. framför allt styrs ju även politiker av allt som händer runt omkring. Mm. Man, det är ju otroliga förändringar som sker i vår omvärld och som påverkar mm. ja, politiken under de här tolv åren. Du, eh, vi, vi såg skymtade mm. Sabuni Saboni där, en ung Nyamko Saboni som nu kandiderar till att ta din post. och igår kom det också besked att Erik Ullenhag eh, gärna också ställer upp och fajtas om den här förtroendeposten att bli partiledare för Liberalerna. Eh, nu sitter du och undrar om jag ska fråga dig vem tycker du och Det kommer du inte svara på. Nej, eller hur? Nej, det gör jag inte. Och det, vi vet, jag tror för sig att Erik Ullenhags uppgift var obekräftad igår. Men alltså det, det är ju det är, och det kan väl, det är fler namn som nämns. Vi har ju ett EU-val på söndag, och mm. först därefter så sätter den här processen igång. på allvar. Har du en favorit som du aldrig kommer att avslöja vem det är? Nej, men de namn som nämns har jag ju själv... alla varit med och matchat fram på olika sätt, så att det är mycket kompetenta personer. Mm. Du, eh... Siffrorna... Din företrädare då, Lars Leijonborg... Där, där var lågliberalerna... 2002 tog jag fram 13,4 mm. Och Nu är ni nere på 3, någonting drygt, mm. under det här strecket. Mm. Och det här är ju en resa som man undrar... Vad är det som har hänt? Vad är din analys? Ja, det får, Vi har ju inte varit tillräckligt bra. det Det är ju bakgrunden. Det var väl När jag tog över så låg vi på 5 mm. ungefär 2007. Och det är klart att Allianssamarbetet är bra för Sverige, men för de ingående partierna särskilt de mindre partierna, så, så tappar man lite av sin profil när man under åtta år jobbar tillsammans i en allians. Det är ju den ena aspekten. Det andra som har hänt är ju att de högernationalistiska partierna fanns ju inte då i början på 2000-talet mm. och nu är de jättestora i Sverige och överallt i Europa och, och har, du har, har utmanat detta. ju varit en av de som har utmanat dem väldigt mycket. Mm, ja. Varför har du inte belönats mer för det, tror du, av väljarna? Ja, jag vet. det är en stark högernationalistisk vind. Så att vi, vi höll ju ställningarna i valet i höstas och gick fram lite grann till och med men att, och nu får vi se på söndag. Men... Det, det är naturligtvis... Jag tror så här, det som vi har drabbats av nu är ju av januariavtalet som vi tog i, i januari då. Med, med men redan innan så var det ju så att... Ja, ni... vi, ja, just det. Vi låg på fem och en halv mm. ungefär. Det var, och det var fem när jag tillträdde. Så det, men det är riktigt att, att det, det borde... Mm. Vi, vi önskar att det ska gå bättre. Jag tror att det är så att bland... Bland våra väljare så så är det så att man avskyr Sverigedemokraterna men man gillar ju inte heller det här rödgröna styret som vi har nu. Och det, det, man straff, vi straffas lite för det. För att vi har, straffas så, ja. man alltid för att vara i en allians? Ja, nästan alltid. Alltså, Om man det, är ett mindre ja, parti? Ja, kanske inte alltid, men det är ju lätt. Man, man suddar, profilen suddas ut. Samtidigt så är det ju poänglöst att vara i politiken- om man inte är beredd att samarbeta med andra- för det är ju så man får igenom på mm. sin politik i Sverige. Vi, de reformer vi gjorde under allianstiden är ju... Ja det är klart, något kanske blev fel- men i huvudsak var det ju de förändringar- vi önskade genomföra i Sverige. Och nu med januariavtalet så avskaffar vi värnskatten- vill liberalisera arbetsmarknaden och bostadspolitiken- och vi håller ytterkantspartierna, både Vänsterpartiet- och Sverigedemokraterna, mm. utanför politisk makt. Och det har ju varit syftet. Du har ju varit tydligt, tydlig i ditt avstånd till Sverigedemokraterna. Du har varit tydlig när det gäller EU-frågan. Liberalerna ligger ofta väldigt långt till, om man nu tittar på en skala till att tycka att EU ska lägga sig i mer, ta större ansvar. Ändå så ser det ut så, så här. Vi ska titta på de här förtroendesiffrorna. För din person, för, för du är ju ändå känd som en god retoriker. Om man tittar på de här, den här senaste, när det gäller förtroende för partiledare Ja, Då ligger du inte så bra till. Där. Men 17 procent, alltså Om vi får 17 procent på söndag i EU-valet så är jag väldigt nöjd. Mm. Det, det, att det är klart det här, här. här gäller dig som partiledare. Jo, just det. Och, och, det men, men så är det så naturligtvis att när, i och med att vi ingick januariavtalet mm så både Annie Lööf och jag sjönk då kraftigt de här förtroendesiffrorna och, och därför att en del av, ja, högerväljare som tidigare när vi ingick i alliansen stödde oss. Mm. Och så, så, så var det. Så att, och det förstod vi ju skulle hända. Så det var ju därför, ett av skälen varför beslutet var väldigt svårt. Att vi visste ju att vi skulle hålla ute SD och Vänsterpartiet. Samtidigt förstår ju vi att den dagen vi, vi, vi då inte medverkar till att tillsätta en högerregering så kommer en del av väljarna som tidigare har tyckt att vi var ett bra parti de kommer tycka att tappa förtroendet. 45 procent har Ebba Borstor och Kristdemokraterna. Ja, ja. Jo, de har ju SD och SD-väljarna och moderatväljarna och KD-väljarna. ut mm. bildar ett kluster här och uttrycker stöd för det. Så Vad så är då, skulle du säga, liberal politik? Vad är det viktigaste, tycker du? om du ska profilera ja, i, vår, i, val, I vår tid nu, och jag är ju ute varenda timme just nu förutom att jag sitter mm. här just nu, vi har ju ett EU-val på söndag så mm. handlar det om... Alltså, den liberala samhällsmodellen i västvärlden har varit otroligt framgångsrik. Vi har i Europa och i västvärlden vi har fred, vi har demokrati. Vi har den högsta levnadsstandarden som människor någonstans har upplevt. Så det, det, och det är ju den liberala samhällsmodellen med individuell frihet, demokrati, rättsstat, marknadsekonomi social välfärdsstat. Men den är ju utmanad och hotad nu. Och det är klart att den kampen vi nu tar, och den tog vi ju också emot. Det var ju det ett av själva varför vi vill att ytterkantspartierna ska hållas borta. Både Vänsterpartiet och så alltså Detta står på spel nu på söndag. Att om de här högernationalistiska partierna går kraftigt framåt, inte bara i Sverige, i hela Europa ser de ut att gå framåt. De vill ju krossa EU-samarbetet. De är emot den liberala samhällsmodellen. De får, I Europa här nu får flera av partierna pengar från Putin för att förstöra EU. Det, det, det är på allvar det här valet på söndag. Vad jag undrar nu, du som har varit med så länge och är erfaren nu när det är din sista intervju som partiledare här hos mig. Mm. Skulle du kunna vara lite självkritisk? Ja, mycket. Vi, har, naturligtvis. Alltså, vi underskattade ju kraftigt hotet från de här högernationalistiska krafterna, de här partierna. I, Nord, I Sverige fanns de ju inte när, när jag trädde till 2007. Det är klart att vi har kraftigt underskattat detta. För nu för, för nu, när du talar nu så förhåller du dig hela tiden till andra. Men Liberalerna måste ju också tala om vad vill ni? Jo, just det. det, var ju det den liberala samhällsmodellen och att utveckla den, det är ju det mm. helt och centrala. Vad är det då, skulle du säga, mer än att hålla undan de högerpopulistiska krafterna? Just nu, till exempel, just nu, så är det ju att samarbeta mer i Europa. Men det är klart att liberalismens kärna är individens frihet. Att individen, människan, ska få så stora möjligheter att utvecklas. Du hör till exempel en bra skola där alla blir godkända, når målen, lär sig mycket så att man kan stå på egna ben. Social välfärdsstat som tar hand om de människor som inte klara sig själva på en fri marknad, men i övrigt naturligtvis fri företagsamhet som skapar välstånd. Det är ju det som är liberalism. För Det, för det är intressant också med din politiska resa, tänker jag där du eh, lika gärna kunde ha blivit en socialdemokrat. Du kom ifrån ett hem där man inte hade tagit, brukar du berätta, studentexamen och du blev mm. den första. Och mm. så gjorde du den här bildningsresan och utbildningsresan. Mm. Eh, och Det här har du pratat om, hur viktigt det här har varit. Mm. Att visa på att det är möjligt mm. att göra en sån klassresa. Vad var det som gjorde att du inte blev socialdemokrat? Ja, Det var ju det kollektivistiska tänkandet. Jag växte ju upp i ett litet industrisamhälle där Socialdemokraterna var helt dominerande. Mm. Och den här ganska kvävande kollektivismen som fanns i det här samhället, den störde jag mig på. Och det vaknade tidigt hos dig? Ja, de attityderna fanns ju där. Min mamma hade ju kommit till Sverige som krigsflykting och såg ju västvärlden. som ändå, som, ja, hon var, Det var ju västvärlden som hade räddat henne. Hon kom från Norge under nazistockupationen. Och Det var USA och England som ju ändå befriade Norge och befriade västvärlden. Jag jag minns, jag var 13-15 14, 15 år när Palme åkte till Kuba och hyllade kommunister. och och Castro och sånt där. Så det var också ett, avståndstagande, så ett slags ställningstagande för frihet och demokrati som mm. fanns i mitt hem, på grund av de erfarenheter som, ja, som min mamma hade gjort. Men när, vi, när man tittar nu på den tid vi lever i nu jämfört med när du tillträdde för tolv år sedan. Just den senaste tiden så har det ju varit skandaler som förmodligen påverkar väljarnas förtroende för politiker. Jag kan väl bara ta några. Din egen partikamrat Cecilia Wikström som petades från Liberalernas EU-lista. Hon var väldigt upprörd i olika presskonferenser. Det hade då framkommit att hon tagit emot arvoden på 70 000 för styrelseuppdrag utöver heltidsjobbet och som mm. politiker, eh, er parlamentariker. Emma Carlsson eh, Lövdal som hyrde en övernattningslägenhet i Stockholm av, en man och, av sin man, och fick ut maxersättning för detta. Eh, över en mandatperiod. Hon har tagit time-out och utreds för bedrägeri. Och, eh, Erik Bengtsson skrev, skrev sig hos sin mamma och så vidare. Alltså det har varit eh, grej efter grej. Eskil Erlandsson fick avsluta sin långa riksdagskarriär för att han hade tafsat på en kvinna. Och så kommer nu Peter Lundgren den här nyheten om att han har tagit eh, en kvinna på bröstet när han var full. och säger att han bar sig dumt sig åt mm. Vad tror du att det här gör med, för väljarna? Jag tror att det, kommer ju, ja det är ju inte bra såklart för förtroendet. Däremot så är det så att jag tror att väljarna, värderar, in, väljarna inser att politiker är människor och gör fel. och så. Utan det handlar om hur partierna, när det uppstår en sån här situation liksom går man in och försvarar de här personerna och att de har gjort fel? Eller markerar man att det är fel? Och hur partierna hanterar, hur vi som partiledare och partier agerar och hanterar detta? blir det avgörande när det händer. Det bästa vore om det inte hände. Men när det händer så är det det avgörande. I våra fall, så har vi markerat väldigt, i vårt liberala fall du hade två exempel från Liberalerna. Vi har markerat väldigt, väldigt skarpt. Så att, eh, Cecilia Wikström har ju inte längre de här uppdrag, eller kandiderar inte längre och Emma Karson Lövdal uppmanade jag att lämna riksdagen. Då vägrar hon den och har istället gått ur Liberalerna. Däremot så är jag lite förvånad över när SD nu går ut och försvarar Peter Lundgrens agerande och mm. sparkar den kvinna som slog larm. Det är ju väldigt märkligt agerande. Det, det, Eskil det, det, fick, han fick sparken. Ja, nej men det, bästa är ju om, det bästa vore ju... Politiker är människor med, med alla svagheter. Och så. De allra flesta gör ett fantastiskt jobb och sköter sig, men några gör det inte. Och det granskas och det ska granskas och uppmärksammas. Och då handlar det rätt mycket om hur vi hanterar detta. Så eh, Hade Peter Lundgren varit i ditt parti, hade han fått gå då? Så här, ja, det hade i alla fall, gått, vi hade gått igenom det väldigt, väldigt noggrant. Det, det, det här att ställa, ställa sig upp och försvara det beteendet och att sparka den kvinna som slog larm är väldigt märkligt. Så att det, det, jag har inte satt mig in i varje detalj i det fallet så jag kan inte riktigt säga så. Kantorik, nej, han säger men, ju öppet men, att han men, tog ja, fram, den här kvinnan på bröstet. Ja, just det. Jo, nej, men det, det. Och att han var full och, och sa förlåt det, och tyckte ja, att nej, det var men det, Vi hade, hade inte agerat på det sättet. Och det, det är ännu märkligare att den kvinna som slog larm här om det hon fick sparken istället. Mm. Det, är ju, det är ju skandal. Du, det, det är som, om vi tittar på det som du är ute och kandiderar... Du kandiderar inte, utan Nej. du är ute och valtalar inför ja. valet nu på söndag. -valet. Mm. Det här är ju ett val som inte alla svenskar tycker är så viktigt som riksdagsvalet. Mm. Hur får man att människor att förstå hur viktigt det är att man går och röstar? Ja, just det. Jo men jag tror att när det... Om man har ett val till EU-parlamentet, som vi har haft rätt många gånger och så är det, det är ingen som riktigt upplever att viktiga saker står på spel då blir drivkraften att gå och rösta lite lägre. Och så har det varit i EU-valen. Jag tror att vi kommer få se ett högre valdeltagande den här gången och det beror på att plötsligt så finns det krafter både i Europa och Sverige som vill krossa, de vill avskaffa EU eller de vill att Sverige ska gå ur EU. Samtidigt som vi ser då att när det gäller klimatet, när det gäller att bekämpa brottslighet, när det gäller hela vår, ja, jobb, och välfärd och handel och så, där, så måste vi samarbeta mer. Mm. Så Det här är ett val, ska vi samarbeta mer eller mindre? Och Plötsligt så står viktiga saker på spel för oss. Och Det är det som gör att om människor... Liksom, när man förstår det, då blir drivkraften att gå och rösta och ta ställning, den blir starkare. Mm. Vad skulle du säga? För, för ni skiljer ju från många partier mm. i, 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 när det gäller EU-politiken. Ni har tagit ställning till att egentligen om man ska... Eh, generalisera att mer EU, mer mm. överstatligt, mer bestämmande från EU. Mm. Och, EU och Ändå är... mm. talar ju du väldigt mycket om individens frihet och hur viktigt det är. Mm. Men då är det ändå så att det finns många saker som var och en av oss inte kan lösa själva. Det är ju därför vi har ett samhälle. Mm. Så att vi, och så där. Men inte ens varje land kan lösa sig. Klimatkrisen kan inte varje land lösa själv. När det sker stora utsläpp i Polen då drabbar det ju klimatet i Sverige lika mycket som det drabbar klimatet i Polen. Och därför så måste vi ha gemensamma regler för detta. Och, och EU är det bästa vi har. Det är världens bästa miljöorganisation. Det har kommit längre än någon annanstans i världen. Men då måste man kunna, ibland kunna tvinga Polen att minska sina utsläpp till exempel. Och är man då inte beredd att ge EU de musklerna då blir det ju bara snack och ingen verkstad. Ska vi bekämpa brott i Europa så måste vi också ha... Brottslingarna jobbar internationellt i olika ligor. Alltså, rättsväsendet måste också jobba mer internationellt. Så vi behöver mer handel, jobb och välfärd. Sverige hade varit ett mycket fattigare land. Fler människor hade varit arbetslösa. Vi hade haft lägre standard i sjukvård och skolor. Om det är så att vi inte hade varit med i EU. För handeln ger oss resurser. Gemensam koldioxidskatt ja. tycker ni också att man ska ha? Ja, och det är ju just det som skulle... Den, vi har ju en mycket hög koldioxidskatt i mm. Sverige, mm. så den skulle ju inte påverkas. Men många andra länder har ingen alls och en del har lite mittemellan. I och och de länder som har låg koldioxidskatt, där är utsläppen det störst. Mm. Och det är ju ett typexempel. Nu finns det en diskussion. President Macron i Frankrike, tyska regering diskuterade, borde vi inte ha en gemensam nivå på koldioxidskatten mm. i Europa? Och det, skulle verkligen ge det har gett effekt i Sverige och det skulle ge effekt på utsläppen i Europa. Det är ju bara vi liberalerna som är för detta i Sverige. Men alla andra säger nej. Det beror ju inte på att de andra gillar utsläpp. Det beror på att de är förängsliga för att ge EU de Och muskler som, de som behövs. De som inte följer de här klimatöverenskommelserna eller ja, du räknade upp mm. en rad olika överenskommelser. Mm. Vad, vad ska man göra då? För att sanktioner är ju det som en del talar om, ekonomiska mm sanktioner där man drar in stöd, till exempel jordbruksstöd. Men då har man en gemensam skatt så är den ju gemensam. Så mm. det går ju inte att komma undan så att säga. Och, och, Men sen för länder som absolut inte följer det man mm. kommer överens om då måste man ha sanktioner i EU. Ja, då bör man dra in stöd, ytterst. Det handlar väl inte om det här, men ytter, om vi tar ett annat exempel. Ungern är ju på väg mm. i helt fel riktning när det gäller själva demokratin. Mm. Ska man utesluta ett sånt? Ja, jag säger, ytterst så kan man göra det. Men det kan ju inte vara den första åtgärden för vi har ju bildat EU för att hålla mm. samman Europa. Så vi måste ju nu få Ungern på rätt väg istället. Mm. och då är naturligtvis ekonomiska sanktioner en viktig del. Ungern tar ju emot alla östeuropeiska länder och inte minst Ungern tar emot bidrag då från det rikare Västeuropa. Men man kan inte, EU är ett samarbete, det är liksom inte en bankomat. Man kan inte bara ta emot mm, pengar för det Och Varför används inte det, ja, att det är för många, verktyget, vapnet, mer? Ja, det skulle det göra om det fler liberaler bestämde mm. men det är för många andra som inte som är rädda för detta. Va? Och det, högergrupperna, högergruppen i, i EU-parlamentet, Moderaterna och KD har ju varit otroligt rädda för att utmana Ungern mm. och därför att det här partiet som styr i Ungern tillhör den gruppen. Du, vilken partiledare av de som finns nu är, är du mest kompis med? Ja, det är ju flera. Eh, Jim Åkesson och du har ju varit ute och turnerat. Ja, nej men alltså Kom jag, ni närmare varandra? Nja, turnerat, vi har mötts i debatter. Ja, men så här, jag har inga problem att prata med någon av partiledarna men några har ju känner ju, Ulf Kristersson och jag känner ju varandra sedan mm. årtionden tillbaka. Mm. Annie Lööf och vi satt i regeringen mm. ihop i flera år, så det är väl... De som jag står närmast. Som du kommer att ha kontakt med? Ja, det är fullt möjligt. Jag har ju kontakt med några av de andra som vi satt i regeringen, mm. Hägglund, till exempel. Mm. Mm. Vad ska du göra då? Det får vi se. Det vet jag inte än. Det är lite knepigt. Det, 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 går, det funkar inte riktigt så att när man är partiledare att gå runt och söka jobb. Det funkar liksom inte. Så jag får, vi får se. Även så du kanske efteråt. får sitta där och inte får några jobb jobberbjudanden? Så, uh -huh. så kan det bli. Men du ska väl ändå unna dig lite ledighet? Ja, jag, jag, jag går ju av här vilken efter midsommar så får jag börja med en lång helst. Mm. Du, du har bjudit på dig själv. Du har till och med bjudit ut din skjorta. Den såldes, den berömda blåa skjortan. Är, är det av den sorten? Ja, nu har jag skaffat en ny. Då, ja. för att den var... Det var ju så att jag hade en likadan i mm. förra valrörelsen och de tre veckor jag hade på mig den så gick vi fram med 100 000 väljare mm. så jag tänkte försöka upprepa det nu. 40 000 fick du för den där Ja, 42 000. eller det... var inte du som fick, men den nej, såldes nej, nej. Nej, ja, just det. Nej, 42 000, när pengarna gick ut till ett välgörande ändamål mm. men, men... Men nej, det var imponerande. Jag tror det var några av mina medarbetare så ska vi inte lägga ut en till försäljning. Nej men det är väl ingen som lägger ut. Och vä vilket välgörande ändamål var det? det gick till expo det är ju kampen mot rasism. Mm. Men alltså det, det, det är väl ingen som köper den sa jag liksom. Men det plötsligt blev det en budgivning som bara ja, mm. gick upp i taket. Och sen har du flossat. Det har jag gjort också. Ja. I TV4 faktiskt. Ja, faktiskt i TV4 vi har faktiskt bilder på det. Vi måste visa de där bilderna. Jag har försökt, jag men du är ju jättebra. Ja, är det dina söner? Det, ja, det är det absolut. Och de tycker ju det är pinsamt. Ja, I alla fall den, den 14-åringen. Mm. Mm. Jag. Jag hoppas han inte ser det här. Han nu, får man blunda skälla nu. På mig, ja. Han är väl i skolan, hoppas jag. Ja, du, eh, många debatter återstår, mm. fram till, eller valtal, fram till på söndag. Mm. Vad tror du händer? Eh, ja, i valet så... För vår egen del, ja, utgår, vi kommer behålla vår ställning med våra två mandat. Men sen så är det väl en fara och färdig att de här högernationalistiska krafterna är på frammarsch i Europa. Jag hoppas ju nu att den valkampanj som vi liberaler för både i Sverige men i hela Europa nu mm. ska ge effekt och begränsa den framgången. Därför att eu samarbete har varit så otroligt viktigt för Europa och för Sverige, både för freden, demokratin och välståndet. Det är så mycket som står på spel. Mm. Tack, Jan Björklund. vi se om du dyker upp här i någon annan skepnad i höst. Tack så mycket.